Jag har fått bli då hon pension, inte bara här där mot verket. Det är ju mycket att få om det var skott. Vet du något slagel? Jag skulle i förvaktning mot skrapet här mot Amoni. Ja, den har vi i chat. Ikke en kompar. Jag vet så det ser inte att hela bomba vunt. Den är det gejt som är vägen med besiktavene. Champagne den i nå att säga knivet när. Sikt bakom. Jag finner inte en färdlig fan homos. Och så äter jag fondue bourguignon, va? Ah, fondue bourguignon. Varsom. Ja. Och fördomen hej! Zeg, nou, wat je nog in donker zitten ze nou? Nou, zien we niet meer wat aan me zeggen.